I Kallinge finns en ny värmeanläggning med två pannor som togs i drift under 2009 och utökades året därpå med ytterligare en panna. Bränslet som används är enbart biobränsle i form av träbriketter. Dessa tillverkas av en träindustri som ligger alldeles intill värmeanläggningen. Briketterna går direkt från tillverkningen via transportörer till ett mellanlager vid värmeanläggningen. Från lagret matas sedan briketterna in i pannorna och förbränns. Totalt producerar värmeanläggningen i Kallinge cirka 30 miljoner kilowattimmar per år. Detta motsvarar värmebehovet för ungefär 1500 villor.